Välkomna tillbaka till Pike Fight. Förra veckan fick ni se väldigt blandade scorer där ABU Garcia verkligen hittade rätt direkt. Holy cannoli! Oh! I guldgruvan. Jajamän. Några som också hittade rätt var Rappala som smällde högst med en 110 i topp. Alltså vi har sånt jävla kul fiskar. I kvällens avsnitt står viktiga poäng på spel. Pike Fight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Hummingbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Ursut, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Hörrni, välkomna allihopa till det inmutade territoriet där vi grävde guld i förra avsnittet. Som ni alla vet så är inte inmutade territorier är oftast lika bra som när man hittar en ny guldåder. Och jag tror att det här avsnittet kommer handla om, Adrian. Jajamän. Vi överger det gamla. Och kör det nya. Nu har jag en liten gädda efter. Den var riktigt liten. Coolt. Men ja, vad kan hända i nästa guldåder? Alltså, vi vet ju inte vad de andra killarna kommer ta sig till för. Nej. De är luriga de andra. Japp. Ja, vi har en jätteliten att peta bort och sen vi behöver vi få någon sån där ish som den här lite större till. Men jag menar, snoken och Claes är ju glödheta och bra självförtroende och allting. Så att, och ändå har de inte fått en enda fisk i den andra delen av sjön. Sen, antingen så trillar de upp, men jag tror också att de ser på vårt resultat att det går i viste. Så de kommer ju ha en debatten. Kan vi inte bara enkelt gå från Södersport direkt till Svartsonker och se hur Snoken och Claes är rörande överens? Jag tyckte det lät intressant. Vi var ju på fisk i djuphåla. Jag vet att du hatar att fiska i djupsnoken. Jag vet att du verkligen avskyr det. Ja, jag har inte så mycket problem med det. Jag tror vi faktiskt ska prova både och. Och då tycker jag att vi peppar varandra i det istället. Tungrapportering. Vi har vänt på det förr. Jo, vi har sett en tungrapportering, säger jag. Ja, då svarade jag. Vi har vänt på det förr. Det vet jag. Nu ska vi slinga oss ur detta stället och så ska vi leta upp stora fiskar. Till Big Five-en och så vi kan vinna dem. Vi ligger på tredje plats just nu. Oh, med betesfiske. Ja, nu ska jag plocka igen något jävligt coolt alltså. Vi har ju ett ställe där inne där vi hade så jäkla mycket fisk och stor fisk. Nu ska vi gå och ankra båten och så ska vi gå landfiska, för det tillåter med landfiske. Snyggt! Nu jäklar kör vi. Oj, oj, oj. Om du tar håven. Kom man här. Fy fan vad coolt. Ja, jag blev så taggad så vi glömde måttbrädan. Jag drar en forest. Ja, vi är på plats. Jag håller på att rigga ordning release-systemet på min hacku. Och det ser så jäkla hett ut. Och jag kan inte vänta nu på Prokeus och ta första kastet. Så jag lägger ut. Och ser vad som händer. Good? Yeah, I don't know. Fish. Good, good, good. Fish! Ah, maybe it's okay. We see first. Hot lock? Wait, we need the fish. That's okay. Yeah, that's good. Okay. Now. Yeah, we have it. Ah, it's a 90. Okay. And we lost it. Just on the pocket. Yeah, yeah, yeah. We just arrived. We started. It was a little pocket there on the edge. And yeah, it was looking so good for a fish.
The bait touch the water. Boom, she take it straight. It's not a giant, but it's a nice fish. Relax, eh? They are not so fat, but they're long, yeah? They're long enough, yeah, yeah. Yeah, 94. Yeah, 94. Okay, good. Nice fish, just not so far from, just a little bit up where we get the 101 and on the edge, on the drop, yeah. We are moving, Truman. Moving? Yeah. So, pull it back. Nice. Nice, so cool take. The bait touched the water and blah, she take it. That's cool. Okay. Bye bye. She's gone. Yes. That's a good fish. It's not giant, but it's another 90 plus, and it's good. Fish are there. What's happening here? Det handlar ju bara om att överleva hela tiden. Liksom. Ja, det är en... Survival kolla, till nästa. Kolla, ser du? Ja, den där är helt okej ju. Den uppgraderar ju oss inte, va? Oh, den ligger på gäddan! Oh. Va? Jag fick den! Den är för liten, va? Ja, den är för liten. Ja. Det där var det sjukaste. Jag vet inte om jag ska säga att den här gäddan är rättkrokad eller felkrokad. Två gånger gjorde jag spinstopp. Och så ser jag att draget inte sjunker. Draget ligger på gäddans nos. Jag skojar inte. Den stod still och hade draget på nosen. Och så rörde jag det lite. Alltså jag har aldrig sett det där. Jag kunde inte riktigt se vattnet. Men det såg ut som att den här gäddan simmar fram. Och så har den draget låg på gäddans nos. Och sen första gången såg jag den gjorde det. Andra gången då såg jag inte om den hade det på i munnen eller inte. Så jag spände upp linan och så satt draget där. Det här draget det verkar göra helt konstiga saker med gäddorna. Det har jag aldrig sett i hela mitt liv. Att en gädda lägger ett drag på nosen två gånger. Det var helt sjukt. Bättre! Eller? Jag går bort från stubbarna. Är du med? Ja, jag vet inte alltså. Jag vet inte. Ja, han är arg. Vad var det du skulle slå? Jag tror inte den här hjälper oss. 73? Kanske. En fin 70-fisk. Åh! Men så roligt. Landfiske och det finns fisk här alltså. Vi prövar lite till, va? Ja, några kast till. Några kast till. Sen kommer vi röra oss vidare. Åh, shit. Åh, vad kul det här är. Det här får man ju liksom de här minnena igen från barn när man sprang runt och fiskade längs stränder och åar och liksom glädjen i allt ifrån små fiskar till en stor fisk som man tyckte var då kanske var 80-90 centimeter. Så att, riktigt roligt inslag i Pikefight måste jag säga. Ska vi ge oss på lite djupfårefiske. Det är ju inte någonting jag har bedrivit jättemycket, den här typen av fiske. Jag är inte någon van älvfiskare alltså. Så det blir mycket nytt att lära sig idag alltså. Prova att glida runt lite här och testa lite. Det är det handlar om, att försöka anpassa sig liksom till olika situationer i de här tävlingarna. Den här puffen är precis... Oh, ja. En liten, men... Ska jag hova? Ja, det ska du göra. Den är, ja, den är bra, den är bra. Ja, vad kul. En sån här 80 liksom. Jävla... Ah. Jävla hugg! Ja, det var kul. Vi hann ju fiska i typ 5 minuter då, efter lunchrapporten. Längs med älvfåran här, och så klippte det på en 76a.
Och som sagt, jag är inte jättebekväm med det här fisket, så det är ju sjukt kul att få någon form av svar direkt i alla fall. Det är viktigt med självförtroende när man fiskar. Det är fan viktigare än färg på bete och allting alltså. Så det var kul. Bra start. Fisk! Du har fisk? Ja. Good one. I don't know. No, this is a small one. Vänta mig då, Tommy. It's a fish. It's good, it's good. No. It's a fish over 60. Maybe. It's good. It's a bite, it's good. Inte så stor, men du ser, den tar ju Mjuras rätt över huvudet, rätt över skallen. När du får ett hugg på, alltså ett dropp på 7 meter, ett riktigt stenhårt hugg, då tror man ju att det är något riktigt jävla stort alltså. Men jag kände direkt att det inte var någon jättefisk, så nu släpper vi in här. Bye bye. One big one now. We need more. Big one. We need show your skills, my friend. We need two big ones. Yeah, two I big know. One. Team Söder, vårt lilla fina hak här, här slutade strömmen helt plötsligt. Och vi såg också att vi kommer inte komma förbi nästa fors. Alltså vi tror att vi helt enkelt gör allt för att försöka vinna och byter sjö. Ja. Med risken för att fastna rejält på rampen. Ja. Och i alla fall med oss en fin fisk på 90... Vad var den? 4. 94. Det blir tufft att knäcka koden så, på så få timmar på nya stället, men... Förhoppningsvis ser vi vart de andra ligger. Ja, men, ja. Oh, redan! Kolla, oh jävlar! Jävlar, den var rätt fin. Oh, ta då. Oh, då. Ja, jag har den! Nej, nej, nej! Och där, stenen, stenen. Vad stenen. Sjukt, det var sjukt. Shit, vad coolt. Det var typ nästan en 90 det där alltså. Oh. Helt sjukt. Det var efter mitt bete. Sen kom den efter Henke så klippte skiten. Helt otroligt alltså. Helt otroligt. Oh. Fy fan, bara, ta, ta, ta. Ja, det var ju garrat över 80. Ja. Oh. 90 var den inte tror jag. Men fan, så det var coolt där. Man såg det klara vattnet. Det var fin alltså. Det är otroligt att de inte tar en... Oh, jävlar! Fan, vad jag tror att de... Hej. Vi fiskar. Hårt. Nej, men jag kan tänka mig, lägger vi oss där uppe i småhamnen och kör liksom minsta betena vi har, då borde vi kunna liksom... Rappa upp några snipes. Där verkar det ändå stå aktiv fisk liksom. Det är, eller så åker vi upp där uppe. Ja, men vi... Ja, ja. Där är någonting som simmar där i vattnet. Nej, det är strömt. Nej, det är någonting som simmar där. På udden är det. Precis där utanför simmar en grej. Eller så står en fågel. Den står på någonting. Ja. Okay. Eller så pinnen låter det. Så... Ja, ja. Den simmar ju utåt. Nej, man tror att den gör det. Okej, okay. Jag har ju referensen bakom. Så att, jag vet inte. Den där som du snackade om där. Ja, precis. Den har varit borta hela tiden som vi kom. Okej. Okay. En pinne som står på en sten. Konstigt. Eller någonting. Okej. Okay. Vad är det för fågel? Jag vet inte. Vad är en fågel som simmar det ut? Är det en lilla ögla på berget? Yes. Ja, det... Är det en yes? Nej, det är en havsörn. Nu ska jag svepa en vatten. Yeah, I think Truman, I think we're on something now, because this morning we had that two nice fish and we went out on the big area and we waste so much time. We come back and we had that 101 and after lunch straight away two fish, but we know what to do. We're going to fish the edge like we do when we meet the fishes before, and hopefully we catch a really nice one. We need like 110 plus, something like this. It's really important that we get that big fish today. So we're going to work out for this one, and hopefully you will see a big fish soon. Oh, I missed it! Oh, it was a 90! He just took it here! It's okay, it's okay, it's okay.
Jävlar. Oh. You see it? Yeah, I saw the fish. Good fish? Around 90, I think. Shit. Ooh, on the way up. It's good, there are more. Ooh. Ooh, fish! Ah, I lost it! No! Ooh, fuck! Ah. Man, show me the bait. It's not possible. Yeah, I took only here. Yeah, but your hook is open. Straight. So change the hook. That was close to 90. Yeah. Again. Okay. That was around 90. Yeah. 90 fish, just hooked. Ooh. Ooh. But that's fishing. Men vi, när vi fiskar så kör vi alltid med barbless, hullingslöst. Det här är en Owner ST36 med rätt brett gap. Gillar den otroligt mycket. Utan hullingar. There is more fish on the area. We don't need... Oh, that's a good one! Oj, oj, oj. Yes, my friend. Take it. No, it's small one. But it's okay, it's a fish. Oh, I was thinking it was a big one. Do you see that one? Same. Same. They take... But it took it good, huh? Yeah. Oh, my God. I was thinking was... I see. I was fishing on 5 meters here. Yeah. Oof. But that's good. The bait works, so we have good bait. That. Yeah. Of course. 71. 71. Okej, okay, good. Ja, den här fisken högg ruggigt djupt. Jag fiskade ultrasakta med Mjuras. Och den ville bara ha den där musen. Ja, riktigt kul. Nu släpper vi den. Bye bye! Oh, bite! Fish! You missed it? Yeah, yeah. Oh. Shit, it was like a... You couldn't set the hook on that one. It's like probably small fish. Catch with Care börjar komma igång och på klassiskt CVC-vis fiskar man ruggigt koncentrerat. Lite djupare fiske och en gädda i taget. Nu på en andra plats, men siktet är ställt högre. En tia, en tia, det är en tia. Nej, den är stor, den är stor. Den är stor. Jävligt aggressiv. Den är stor. Den kan vara, alltså, såg du den? Ja. Det var ingen skitliten fisk. Satan. Ja. Är det den? Nuppade det i alla fall. Vilken jävla tur. Det var inte den, för den andra var mycket stor. Ja, det är kul när det nappar. Men det är inte alls de fiskarna vi behöver. Nej. Jag tror till och med att vi torskar mot trumman om vi inte uppgraderas. Oj. Mr. Big Pike is on fire. Bra hugg. Ja, jag var med honom. Det var 90 plus, va? Är du med? Den här är stor. Nej. Han är för liten, va? Jag tror det, va? Om man ändå långspan, alltså. Den är stor, men jag tror att den är strax under 90 säkert. Ja. Riktigt fin gädda, precis under 90 centimeter. Men vi har ju haft sånt fiske på förmiddagen, så den här fisken, den uppgraderar inte oss. Men, wow.
Men vad härligt det är när det nappar. Även fast vi har fiskat här hur mycket som helst så verkar finnas fisk kvar att fånga. Det är bara att fortsätta hacka. Det här, det är tuffare. Åh, hugg. Igen, hugg. Ta igen. De vill... Det är helt sjukt med det här draget. Alla gäddor tar två eller tre gånger på det. Den där var rätt fin, va? Jag såg inte. Tyckte den såg ut att vara typ 80-90, va? Jo, men han är rätt lång. Nej, den är rätt lång. Ta den här. Nej. Oh. Snacka om drama. Jag trodde att vi hovar bort den där. Jag trodde den var nästan, men... Stolpe in då, stolpe in. Ibland ska man vara på håret där. Åh, fy. De är så vilda. Alltså, det är så sjukt med det här stora draget. Vi har stått och pratat om det. Det känns som att de uppfattar det här draget helt annorlunda. Ja, alltså, det är så många gäddor som kommer hugget två, tre gånger. Och så typ, de fastnar inte första gången, jag vet inte varför. Men de tror så mycket att det är en fisk, så de bara fortsätter och fortsätter. När han var strax under 90, så är en otroligt fin gädda. Och den här är också häftig. Den är mörkt tecknad, få gula prickar. Verkligen variation på de här gäddorna. Och så lite det här, nu har det lite det där grönaktiga skimret uppe på järlocket. Riktigt cool alltså. Snygg färg. Jävlar! Vet du det? Hugg! Ingen aning kanske. Alltså antingen mikroskopisk eller så ser man tokiga. Fram. Helvete, vilket hugg. Jag simmar med hela vägen. Jag ser den inte oren. Eller? Jo då. Den här är bra. Oj. Oh, shit! Är du med? Jag pressar. Japp. Nej! Ser ingenting. Nej, jag ser ingenting. Du får komma närmare. Vad är under båten nu? Ja. Där. Åh! Oh, precis. Bam! Åh, shit vilket hugg. Alltså! Där har vi vår 90. Yes! Jävla skönt. Nu kan vi ropa, för det är ingen här. Juhu! Var du nöjd där? Snyggt nu. Tror inte att den är en... Jag vet inte. En gammal skada på järlocket. Åh, jävlar! Han har kommit! Nej! Ja, det är inte sant. Ja, han kommer igen. Han kommer igen. Han var där, Du vet, jag står och tittar på dig. Där kommer han. Ja, yeah, det har han! Hov. Det är inte sant. Hov. Är du med? Kom fram. Mm. Ja. Nu tar jag upp han. Åh, shit. Det där, alltså, det händer så mycket skumma grejer, alltså. Det är typ tredje fisken som... Åh, men gud. Jag vet inte vad jag gör. Alltså. Jag står och funderar på livet, var vi ska åka, om vi ska åka någon annanstans, kolla bort. Och så plockar bara... Men, jag håller ju en fisk här. Jag fattar ingenting. Ja, en fin 80-fisk som tog min mustasch på typ 1,5 meter lina, om ens det. Sjukt kul. Vi sätter tillbaka den här. Mm. Och så får vi fortsätta klura ut vad vi ska göra. Åh, men jäklar vad gött. Vi uppgraderar för lite grann. Mm. Nu börjar det bli bra. Nu har vi en fisk kvar som är under 80. Vi ska ju behöva ha en åtminstone 90 plus till. Ja. Det tror jag vi kan hitta. Ja, det är svårt. Men vi vill försöka göra någonting riktigt bra och i alla fall komma två minst. Men det är inte lätt att få så bra score som de har just nu. Men vi gör vad vi kan.
Nu kämpar vi på, Brocke. Jäkligt skönt. Lite modig i båten. Jävla skönt. Idag är stolpe in. Ja. Vad händer? Nej, vi ska ju byta vatten. Alltså, vi kommer kanske få 2,5 timmar på det nya vattnet. Känns som att vi fiskade slut den här coola strömsträckan vi hittade. Nu ska vi Henke hämta bilen. Vi ska rigga ner våra spön här. Och sen så är det bara att göra vad vi kan för att få upp den här, annars är vi rökta. Så jävla bra! Så jävla bra! Piece of cake! Lite till. Ja, nytt vatten. Typ 2 timmars fiske blir det för oss. Bara hoppas vi knäcker koden fort. Hitta någonting att gå på. What did you say to them? Snygg båt. That means nice boat. 7 meters here. Okay. I just need to fix that, I know. Pike. Follow, speed up. Speed up, Truman. Speed up, she will take. Speed up. No. Oh, she was going. She's coming. Okay, speed up. Oh, it's there. Speed up. No. Now it's gone. Oh. It was 85. Yeah. She was going when you start speed up, huh? Yeah. Ooh. Almost. Figure eight. Yeah, but it was falling, huh? Yeah. Oh. They are there. Good one? No, small. Are you sure? Yeah. Think the smallest. Yeah. You tell me that many times also. And it was good fish. No, it's bigger. Yeah, you see? Good take, yeah. Good take. Boom! Nice. Cool. Det är så härligt. På djupt i kanten och du bara... Jag fick ett slack. Spot lock, maybe. Bang! Muras mouse. Igen. På droppet. Det är riktigt kul. Det är roligt när det nappar. Och vi har kommit på melodin och hur vi ska fiska. De står inte som klasar, men vi vet hur de står nu. Så det är bara att mata de här djupkanterna. Oh, that's a bad move! That's a good one! Oj, oj, oj! Yes. No. Oh, no. No. Okay, keep pressure, so, keep pressure. It's took busy. So hard, this one. Yeah, but that's smaller. Ah, it's an 80. Oof. She's a mayot every time. Good take, eh? Yeah. But you see, I was casting the white. They don't take it. No. Nope. I was casting there like 5-6 casts. Yeah. 76? Yeah. That's the smallest we have, I think. Bye-bye. Now we need a bit of lucky shot for the size now. Because the one follow you figure eight, it was a 90, yeah? Yeah. This and is the fish that I lost was also 90, I can tell you that. Because this looks small in the water. Yeah, exactly. But it was so strong when it took it. Oh, Fisk efter fisk, steg för steg, tar de sig uppåt i tabellen. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our webshops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprilad.se
or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de. And if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping, and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Nu är den rakt där. Ja, då kör vi. Åh, kolla, bitstinnet som kommer. Oj, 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 vilken boll. Nej, det är något annat. Nej, det är något sten eller något. Men bakom där är... Annars är det sån tjock stimma. Ja, men shit. Är det där bit? Då är det... Då måste du hålla i grejerna. Ja, men shit. Kan ja, det kommer jädder efter. Det där är bait. Det är så mycket bait. Det där är... Nu jävlar vänder vi det här, grabbar. Det är så mycket bait finns nere på ytan, på botten. Men jag ser inte på sidescanner. Det är inte det. Det där är något annat. Det där är bait. Med crabber eller? Pelagic. Pelagic? Alldeles nyss så snackade jag med Johan, fotografen här i båten, om vad mitt absoluta favoritbet är av alla beten jag har gjort. Och det är en sjukt svår fråga, men jag måste nog säga att det är McTailen alltså. Jag har ju till och med den tatuerad här liksom. Det var väl egentligen den som var startskottet för hela... För Trunk Sweden AB liksom. Det är ett ganska... Jag skulle nog vara så kaxig att säga legendariskt bete. Det, den har vunnit väldigt många tävlingar. Fångat sinnessjuka mängder storfisk. Den har gett mig mitt personbästa och massor med stora fiskar och liksom... Alltså otroligt mycket... emotionell del i den. Och McTailen, den är ju också en del av mina barn, för deras initialer är ju en del av det. McTail, liksom. Men det som också är fint McTailen är att om jag bara åker ut med en McTail så kan jag egentligen anpassa mitt fiske efter alla förhållanden. Jag kan få den till ett glidebait, gå en sida-sida grunt. Jag kan rigga den med en twin tail, få ett grunt bete som är en väldigt förförig svans som simmar liksom ganska grunt. Jag kan rigga den med en paddel. Det blir en väldigt, väldigt ytlig gång så här. Eller så riggar jag med en favorit som många har. En big tail. Och riggar du big tailen neråt så simmar den ganska djupt. Riggar den uppåt så simmar den ganska ytligt. McTailen. Har ni inte provat den så ge den en liten chans. För den är rätt övertygad kommer ge rätt många härliga fotominnen. Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it. Stop it, quitting was never an option. Exhausted, exhausted, this passion is never exhausted. And you cannot stop it, nah, you cannot stop it. Jävlar. Är den bra då? En uppgradering kanske? Det är bara för lite. Okej. Gött den. Så det hade ju varit jäkligt coolt att få typ en 110 på en sån där ställe. Alltså. Det ska bli kul att höra hur Holger de hade inne i den där lilla sjön som de fiskar från land. Han stod i en skugga eller skulle i alla fall. Ja, det var Elias som fick feeling här. Jag ångrar mig.
Ja, men det ser ju en het ut. Ja, det är i alla fall. Det är så små spottar längs med den här sträckan som utmärker sig från. Det är en väldigt rak älvfåra här och jättetråkig egentligen. Ganska jämndjup och sådär. Det här är i alla fall någonting som bryter av det. Och det verkar stå typ fisk på varenda sån här lite extremare grej som bryter av. De är bara lite för små. Adrian, jag tror vi måste göra det som vi är bäst på. Prospektera, öppen gruvdrift. Inte hålla på och starta liksom stora gruvor och driva dem. Det är inte våran grej. Nej, vi är här så länge pengarna finns att hämta. Men, så är det. Men det här börjar bli tomt tror jag. Så att, ja, men ja. Det var som när vi förlorade Perchfight. Då försökte vi ge oss in på fel business. Vi låg där och mina. Ja. Men vi skulle ha fortsatt prospektera på eftermiddagen. Då hade vi vunnit. Japp. Så jag säger det. Vi hackar ut de sista klimparna här och sen glider vi. Det gör vi. Farligt att lämna ett sånt honeyhorn med hungriga guldgrävare i varje båt. Jag tror inte du kommer in här heller. Fan, de står ju och spinner utåt dem. Ingen vill kolla på oss. Då går det svårt. Det känns som att de inte har så jättebra i övrigt. Men de tycker att de har varit all over the place. Ja. Ja. Ah, en till sån. I helsike alltså. Ser du den? Nej, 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 nej. Jo då. Nej, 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 den. Jag kanske är 80. En uppdelning. Nej, skit i det. Jag tar dem. Ja, den är lite större. Det är en uppgradering. Bra! Powerfiske. Tre knopsgädda. En liten uppgradering, en 83. Sopa i sin klassisk bull till 24. Vi har ju det här, vi har fastnat i det här träsket med lite mindre fisk. Men det känns ändå som, för nu har strömmen ökat markant sen förmiddagen, så nu ger vi den här älvsträckan en chans här. För det är någonting som verkligen kan ändra områden, är ju ström eller vind. Speciellt i såna älvar, det har vi verkligen sett tidigare. Så det känns ändå hoppfullt att glida över här nu och ge en riktig chans igen alltså. Jag har den. Har den? Har den? Ja, jag har den. Direkt? Jag har den. Ah, det tror jag inte godkänd. Det är den visst. Nej, det är inte 60 centimeter. Den är inte 60, gubbe. Den där är visst 60. 100% att den där är 60. Okej, okay. Få hit den då. Jag tar den där. Jag fick på den här stuken. Wow! Shit alltså. Den där var hungrig, hör du? Helt otroligt. Hej då, kompis. Ja, det får vi ett segervarv. Kom igen. Ja! Den gav ett segervarv! Nu kan vi bara, nu fyller vi pappret. Nu måste jag rapportera. Fort som fan, jag kör på nu. Shit, vad helvete. Fan vad sjukt alltså. Oh, där har jag en till. Det är lite bättre tror jag. Va? Han får inte hoppa för då kommer han lossna. 60, ja, bättre vet jag inte. Men... Mm, bättre. 62? Mm, älskar de här 62-arna. Så, här är det toppis. Ja, den där känslan känner vi alla igen. En seg dag så skänker 262-år en helt obeskrivlig glädje. Kanske kan de lägga i en extra växel här på slutet och nypa en placering eller två. Ja, har den. Har den. Jajamän, jag har den. Åh, jävlar. Ja, yes! Fy fan, vår sista. Så jävla bra. Oj, nu går vi på grund där.
66 centimeter. Alltså, som vi har kämpat. Jag släpper in den i den rackaren först. Alltså, vi har kämpat. Ja. Det är helt sjukt. Helt stört, alltså. Helt stört. Bytt sjö och haft oss, vilket inte skulle gjort med facit i alla fall en liten... Nu har vi fem godkända i alla fall. Ja. Så att vi kanske får någon form av placering. Kan ta någon kanske. Ja. Men faktum är, det kommer upp en bit till. Det kan finnas en till här. Ja, kan finnas en stor. Är den bra eller? Ja, jag vet inte. Jo, det är den. Den är bra. Skit i den här. Ställ spjöt på. Den är först i dag och slukat. Hur djupt den är. Är du med nu? Ja. Nej, den kommer lossna. Bra slukan. Bra. Jag fortsätter att fiska. Fan, det ska ta en hel jävla dag. Max Shaker. Åh, du har ankrat eller? Fan, det är det som händer? Shit, vad bra. Nej, en 80. Vad händer? Harvata. Så, kom igen nu. Jag är klar. Ja. Sista stoppet här innan vi ska fortsätta. Tjock 80 fisk. Stenhård och grov jäkla fisk. Helvete, kolla vilken rygg den hade. Jag måste gå in. Nu kommer någon. Vi drar till vår hotspot. Ja. Men Tobbe är snabbare. Ja, det kommer någon som vill åt vår hotspot. Eventuellt. Det ska de inte få. Nej, det är kul. Tobbe, han är inte snabb på, eller inte långsam menar jag. Han är nog en av de snabbaste jag vet. Nu kör vi! Ja, det där. Guldspotten är upptagen. Tyvärr. Jag gillar verkligen de där grabbarna. Det är ett av våra bästa vänteam här, men nu blev de lite purkna ser det ut som. Men alltså, jag tycker inte vi ska försvara den här platsen nu. Nej, men vi ska fiska av alltså, vi fiskar lite bara för att se om det är någon helt stor gädda som råkar vara. Men annars, jag tycker vi försöker ta oss upp. Vad tycker du, Adrian? Ja, jag håller med. Oh, jävlar, det var en stor. Helvete. Den var jättestor, inte då? Jag vill alltså, dra mig bakom. Jag tar ett kast här. Nej, lägg ner. Den var stor. Åh, den missade hacken. Den var stor. Det där var en meterkedda. Jag ankrar alldeles snart. Gör det. Vi inte kommer för nära. Jag kände någon krok eller? Nej. Den var stor. Ta den där nu. Oh, där såg han gälla. Stack. Size eller? Svårt att säga. Oh, där ser du. Oh, det är shit. Oj. Oh, för fan. Ja, det stod en stor. Ja, men gud. Det där var en 110. Lätt. Alltså, dra mig baklänges. Det var det. Åh, oh, för fan vad stor den var. Det är ju i samma område då. Ja. Står den där eller? Nej, han simmar in i vassen. Simma in i vassen. Ja, de står här. Åh, oh, shit vad stor den var. Mm. Ja, den var större än 110. Den var större än din. Ja, alltså, jag menar, man gick ju spekulera mycket vi vill, ja. Men det där var, det var dagens. Oh. Alltså, det är inte sant. Oh. Den var liten. Fan, vad dåliga de är på... Var han så liten, eller? Nej, eller? Nej. Kom igen. Oh, 78 petar nog bort, alltså. Ja, den är fan tävlingsjädda. Oh, jag klämmer inte ihop den här, kan jag säga. Då spyr jag. Jo då. Kom igen. 80. En emot? Ja. 81, va? Det är taget! Det är taget! Ja, vad skönt, det trodde jag inte. Ja, det var en liten köttig lekskada där. Stumpen.
Men det, alltså, det verkar vara så ett asstort lökområde där inne, så det tackar vi för. Snyggt. Uppgradering för Rappala, som i detta nu har ett litet försprång ner till tredje lag CVC. En centimeter är inte mycket, men så här i slutminuterna kan det betyda allt. Oh, fyll gräsmänner! Ja, samma size tror jag. Är det? Ja, I think so. Oh, that was a good taker. Come on, be a bigger. I don't know. No, it's small. Sure? I think so. I can need it if you have the rod here. Come on. No. Is it 76? Ah, this is 80 maybe. No. No, it's the same size. Jesus. But it's okay, it's a fish. And a new place, so. Yeah. Oh. 77. Yeah, 1 centimeter. Cool, I put it back, huh? Yeah. Nice. Yeah, it's nice. 77. Bye bye. Närmare så här kommer man inte en andra plats. Sista fisken för dagen är fångad och det är dags för rapport. Solklara vinnare av dag 2, ABU Garcia. Från start till målgång har man varit i pole position. Oh yeah! 486 centimeter, vi tar dagen. Riktigt gött. Mm, ja, gött. Men så är det när man ger sig ut med sin pickaxe i vildmarken. Ja, då kan man komma hem med stor påse guld. Andra team på pallen, Rappala. Den här gången var det med små marginaler, men ändå en skön andra plats. Team Rappala, alltså. Yes! Ah! Men se här då, hur det var tight. Så riktigt. Den sista fisken, typ. Nej, det är helt sjukt. 4.45, 4.47 har vi. Alltså de här som vi fick i gräsbältet sista, det är helt sjukt. 2 centimeter bakom, snopet, men ändå så viktigt, CVC. We had 4.45. Oh, we missed it. Yeah, it was close call, but look, yeah. It was... But that, this is good for the competition, the two yeah. Best team day one. Yeah, exactly. They are lost. But it's pity we lost those few 90 there. Yeah. We could have second place. Fjärde, femte och sjätte lag Westin, Söder och Svartsonker har fått kämpa idag. Fjärde plats får vi vara nöjd med tanke på att vi inte kände själva att vi gjorde ett bra jobb. Vi saknar bara några toppar. Hatten av, ABU och också Rappala och CVC. Ja, verkligen. Sjukt bra fiskat. Gjort. Ja, bra jobbat alla. Det är så jämnt inför sista dagen. Vilken tuff dag alltså. Och Söder kom ju näst sist, var kom de? Då är man så, de hade 5 igår. De har 7, vi är samma som, ja, det är så jämnt. Det är 2 poäng bara sista dagen. Alla långt kan vinna. Big Five kommer betyda mycket. Ställningen så här långt visar att Snoken har rätt. Det är otroligt jämnt. Och inför finaldagen har alla verkligen chansen att ta hem bucklan i år. Big Five toppas av ABU Garcia, tätt följt av Rappala och Svartsonker. Hörrni, tack för att ni har tittat. Vi ses nästa vecka. Du vet väl om att alla produkter som används i Pike Fight går att köpa på sportfiskeprylar.se.